1979, Olympiastadion i München. Robert Prytz är 19 år gammal och ska precis gå ut på fotbollsplanen. Efter skador i laget ska han få spela inför 60 000 åskådare i Europacupfinalen. Längst fram går Malmö FFs lagkapten Staffan Tapper. Han är skadedrabbad. Detta är hans sista säsong för Malmö FF. VM i Los Angeles 2003. Carolina Westberg står närmast bollen som rullar ut ur målet. Sverige har precis förlorat finalen mot Tyskland. 6 år senare slutar hon som elitidrottare, precis som Robert Prytz och Staffan Tapper gjort för länge sedan. Istället för träning, matcher och mästerskapsspel fylls kalendern av tomma hål. 1979 för Staffan Tapper. 1997 för Robert Prytz. 2009 för Carolina Westberg. Frågan de är tvungna att ställa. Vad gör jag nu? Jag hade fyllt 31 och jag kände väl att jag hade haft några år lite bråskar och lite förslitningsskador, för det är ju knappast alltid hälsosamt att spela eller träna lite i elitmiljö. Det känns ju lite konstigt, du har ju inte match varje helg och du saknar ju omklädningsrummet och allt det där. Det är det som är helt fantastiskt. Det är ofta man får den här frågan, skulle du inte vilja stå på plan igen eller spela igen? Det upplever jag inte. Så jag har haft den tiden så många år och känt den. Det är ju en viktig bit på den nivån att man har rätt känsla. Att man verkligen känner att detta vill jag göra och att jag kan ge de här 110%. Att det brinner under skorna på mig. Att jag har den motivationen. Jag var väldigt ledsen när man slutade, för man kände ju att det var sorgset och liksom aldrig mer få uppleva det. Den känslan får man liksom aldrig igen. Jag vet inte, jag kanske har en annorlunda kille, men jag saknar mig fruktansvärt mycket. Det finns gärna som kan bara lägga av och inte alls är intresserad av fotboll. Men jag är kanske lite annorlunda. 2009 var det sista i damallsvenskan, men jag kände att jag slutar på toppen då. Vad gör du då? Ja, de tre höjdpunkterna var ju Europacupfinalen 79. Jag menar, jag var bara 19 bast och spelade den matchen och det är helt fantastiskt. Jag hade ju mycket tur eftersom vi hade så många skador. Hade vi inte haft så många skador hade jag fått spela, men då kanske de hade vunnit det. Då vet man aldrig. Prytz, han var alltså en kombination av rätt många olika typer. Alltså han kunde ju både vara slitvargen, alltså göra jobbet ordentligt där, men var väldigt bra med bollen. Han var nog ganska komplett. Klart han kan sakna lite huvudspelet, för han var inte så lång, men han, det andra väger upp. Alltså. Och sen att komma med i landslaget, det är ju det bästa som finns som en svensk idrottare som utövar vilken sport som helst. Och ställa upp och ta på sig den gula tröjan. Det är helt magiskt. Höjdpunkten är VM-silvret i USA 2003. Det är ju liksom ingenting som slår det. Och vi kände väl ändå att nej, men vi är minst lika bra. Och när man har sett matchen efterhand så insåg man att nej, men vi var så nära att vinna hela skiten. Liksom. Klart att man var jättebesviken just där och då när man hade förlorat finalen. Men nu i efterhand så är det det största jag varit med. En fantastisk fotbollsspelare. En person som man visste exakt vad man skulle få av henne. Det var 110% jämn på plan, riktig ledartyp. Någon som visade vägen sådär. Så att, jag spelade ofta mot henne och det gjorde oftast ont. Som fotbollsspelare är det svårt att välja ut exakt. Men naturligtvis så landar ju Europacup-finalen 13 maj 1979 väldigt högt upp. Då var lagkapten för laget också. Och sedan så kan man väl vända på andra sidan, för exakt 50 år sedan så debuterade jag i Allsvenskan med MFF. Det är början och slutet på min karriär som är de största minnena. Det är klart man jämför och minns och kommer ihåg, va? Men bara i den positiva bemärkelsen. De sista 5 åren i min fotbollskarriär tror jag gick på kryckor varje år, vilket gjorde att jag var rätt skadebenägen och fick återhämtningar och komma tillbaka och så var skador och komma tillbaka. Och det blev mentalt till slut en bit där jag kände att batterierna började ta slut, alltså de mentala batterierna. Och det gjorde att jag tog ett beslut som kändes väldigt rätt, att
nu räcker det, kan man väl säga. Annars har jag ett jädra gott minne. Det var egentligen när jag kom själv från Hus IF som 23-åring till Malmö FF. Och det var Robert Prytz tillbaka i Malmö FF. Och han tog hand om mig på ett väldigt bra sätt och kom med väldigt många goda tips. Har du några minnen av säsongen när han vann ligan i Schweiz med Young Boys? Jag avgjorde näst sista matchen mot Neuchâtel borta med 4-1. Och jag spelade fram till alla fem med helt fantastisk känsla. Och att vinna guldet där med. Finns det några upplevelser i ditt privata liv som kan jämföra sig med den känslan? Nej, jag tror inte det. Fotboll har ju liksom alltid varit mitt liv och utan fotboll tror jag nog inte jag hade överlevt, om man säger så. Så att, för mig är det allt. Vad har du gjort i ditt liv sedan du slutade spela fotboll? Jag har gjort väldigt mycket. Ett komplext uppbrott ur en lång och hängiven kärleksrelation. En utdragen process där nästan en tredjedel gör comeback någon gång. Så beskriver den senaste forskningsrapporten från Riksidrottsförbundet karriärslutet för elitidrottare. Mer än 25% upplever problem. Man känner sig förvirrad, ledsen eller rastlös. En tiondel av dem har varit deprimerade eller lider av ångest. Men de allra flesta upplever att övergången till ett vanligt liv gått bra. Utbildning och att man själv bestämmer sig för att sluta är de viktigaste orsakerna. Av de 11 som spelade för Malmö FF i Europacupfinalen 1979 har alla någon gång varit tränare efter karriären, men på olika nivå. 7 har fått jobb inom MFF. När Carolina Westberg slutade 2009 tog hon upp sina studier. Att prestera i skolan blev en ersättning för fotbollskarriären. 2013 flyttade hon tillbaka till Ystad där hon en gång växte upp. Under en period var hon aktiv som spelare i sin gamla moderklubb Skillinge IF. Alltså det största skillnaden är att man har barn. Man har inte sig själv att tänka på. Det blev ju också en del i att bearbeta tiden efter fotbollen. Man var liksom, det var ju ett nytt kapitel för mig jämfört med kanske en massa män som spelar fotboll, för deras barn är kanske gamla när de slutar. Liksom. Men det tog ju självklart också väldigt mycket fokus för mig när jag slutade spela så. Och idag också. Tänker ju inte fotboll 24 timmar om dygnet som jag gjorde då. Jag kanske fortfarande är beroende av att äta och sova och sådär. Så där kan man väl känna ibland att man är fotbollsspelare fortfarande. Men annars är det ju väldigt lite som påminner om den vardagen man hade då. Jag spelar ju amatörfotboll tills jag är 48 i Skottland. Så egentligen helt sjuk. Men jag trivdes bra och jag är, som sagt, jag älskar fotboll ju. Och det är svårt att lägga av. Så är det bra. Är du nöjd med livet i Malmö? Ja, det känns ju väldigt bra. Jag har varit hemma nu i nästan 10 år. Och i början var det jobbigt när jag kom hem. För att, jag menar, så länge i Glasgow och sånt. Men det var ju liksom ett steg jag fick ta. Och, så nu känner man ganska nöjd med Malmö. Det är också sånt där. Vilken är din bästa match, bästa tid, stolt över? Alltså jag är stolt över att jag sitter här, så att säga. Att jag är den jag är. Jag har tuffa bitar i mitt liv. Jag såg nyck bort här för 5-6 år sedan och var sjuk i många, många år. Och det är ju en jobbig period att kombinera med ditt civila liv och alla andra bitar. Så att, stolt över. Jag är väldigt tacksam för rätt så små bitar i mitt liv. Efter sin fotbollskarriär startade Staffan Tapper en sportshop i Skurup. Affärerna gick dåligt och efter några år fick han lägga ner. Han gick tillbaka till banken som han hade jobbat i under karriären och blev sedan lärare. Insatserna på Kirsebergsskolan ledde honom till något större. Om du ska jämföra ditt liv både privat och yrkesmässigt under tiden efteråt, under tiden som aktiv fotbollsspelare, hur skiljer de sig åt? Ja, men de skiljer sig inte så mycket. Jag är samma person. Tittar jag tillbaka vad jag tyckte om då när jag var 20-25 år. Det tycker jag om nu. Så att jag tycker det är väldigt mycket likheter. Men jag måste vara, är det hon som gnäller? Kan det vara? Hon kanske kan vara med lite då? Ja, absolut. Vad är det?
Nej, men jag tror, alltså på ett sätt så tror jag att killar kanske har, alltså just den här övergången kanske blir svårare, för att de, även om jag känner att jag var ju fotbollsspelare, det var min identitet, men det var liksom ganska kort tid av min karriär egentligen. Det var de senaste 5 åren, eller sista 5 åren, som jag kunde liksom leva på fotboll utan att ha något annat. Så att även om jag kanske identifierar mig som fotbollsspelare, så hade jag alltid något annat som jag var tvungen att jobba med, eller jag pluggar ju också så, för att få det att gå runt. Så jag tror inte att när man då väl slutade, så hade man ju ändå en annan grund. Jag var inte bara fotbollsspelare. Nu generaliserar jag givetvis, men jag tror ju ändå att det kan vara en stor skillnad mellan män och kvinnor. När han avslutat sin fotbollskarriär jobbade Robert Prytz inom Glasgows kommun och lärde barn spela fotboll. Efter 26 år i Skottland flyttade han tillbaka till Malmö. Äktenskapet hade växt ur sina skor och han hade inte träffat sin mamma på länge. De fick 2 år tillsammans innan mamman gick bort. Om du inte hade blivit så duktig på fotboll, vad hade du gjort då, tror du? Ingen aning, verkligen ingen aning alls. Och som jag säger, kan jag inte tänka mig ett liv utan fotboll. Och jag tror inte jag vet vad jag hade gjort idag. Har klubbarna något ansvar för att liksom ta hand om sina före detta spelare? Alltså, ansvar. Jag tycker väl ändå att man har en skyldighet på något sätt att försöka och få oss och vår erfarenhet framförallt. För det är den man lite går miste om när man inte tar tillvara på sina gamla spelare. Sen är det väl klart att vi försöker, som i Rosengård där jag är involverad, att man ändå har en liten plan vad de har med studier eller om de har några jobbambitioner som man redan när man spelar då börjar och försöka ge dem vägledning och så vad de vill göra. Sen blir det oftast väldigt abrupt, och som vi har ju många spelare som inte ens är från Malmö, så då är det ju väldigt svårt att hjälpa dem. Har du önskat att du gjort annorlunda idag? Ja, jag önskar att jag hade tagit en utbildning faktiskt, och det ser jag fast igen idag. Så jag kan säga till alla ungdomar idag, satsa inte bara på fotboll, man måste satsa på ett liv efter fotboll också. Ha någonting att falla tillbaka på. Ja, men klubben har alltid ett ansvar, det är klart, eller klubbarna kan jag väl säga, oavsett på vilken nivå. Men det är också viktigt att, för det första så måste man vara väldigt noga och tydlig vad det är för regelverk och vad det är som händer. Du ska aldrig ta bort drömmarna från barnet i min värld. Och vill du satsa 100% på fotbollen ska du göra det, men du ska göra det under förutsättning att du också satsar 100% på skolan. Sen han kom tillbaka till Sverige har Robert Prytz haft svårt att hitta en stadig sysselsättning. Han har varit tränare i ett par mindre lag under korta perioder, och idag jobbar han som flyttgubbe några dagar i veckan. Carolina Westberg är miljösamordnare på industriföretaget Sverok. På sin fritid jobbar hon ideellt som vice ordförande i FC Rosengård. Staffan Tapper fick efter ett initiativ på Kirsebergsskolan uppdraget som chef för Malmö FFs ungdomsverksamhet. Idag är han pensionerad men jobbar fortfarande för MFF. Bland annat har han varit med och startat deras klubbmuseum. Den enda av de tre som fortfarande spelar fotboll regelbundet är Robert Prytz. 15 gånger om året träffar han andra kändisar och före detta spelare för matcher med TV-laget. Jag tror kanske detta blir mitt sista år, för sen jag har lite problem med mina knän. De håller inte på evigt, och jag menar, jag sa det förra året att det skulle vara sista året. Men sen är det när det blir lite varmare och de vill spela fotboll, så svarar man. Man tänker inte så mycket då. Det är annan vill, men benen vill inte, så är det. Det har ju varit lite kämpigt. Jag tycker väl att jag hann vara med på de jobbiga och faktiskt riktigt drömlika, eftersom man ändå får jobba med det man älskar. Liksom. Men det var ju en kamp att få spela fotboll för vår del. Liksom. Så när man då la av, och det var lite ledsamt och tråkigt, men man var ju van att kämpa, så det är skitsamma. Alltså lite så. Att kunna hantera förlusten eller hantera det som inte har gått bra på rätt sätt, det har ju fotbollen lärt mig. Alltså de här matcherna har jag förlorat, de skiter vi. Det är nästa match på söndag som vi ska vinna. Det är nästa operation vi ska vinna. Om du fick drömma helt fritt,
Vad skulle du vilja göra? Tror man tillbaka så att du är lite yngre än så kan fortsätta spela. Det är allt så. Nej, jag trivs bra nu med mitt liv så jag har inga problem.